I den här videon så ska jag visa hur man bygger ihop den här luftdatasensorn som vi kan hitta på luftdata.se, och jag kommer att följa den instruktion som finns under bygg en mätstation, och sedan så kan man läsa vidare. I en annan video som jag har gjort så går jag igenom hur man installerar firmware, och nästa steg i att bygga den här sensorn är att koppla ihop de olika komponenterna som ska fogas samman. Sensorn ska kopplas till NodeMCU-kretskortet, och här så har vi en ritning och olika instruktioner som jag kommer visa lite mera hands-on i den här videon. Det första steget är att bygga ihop de här tre komponenterna. Det här är själva luftsensorn, och det här är NodeMCU-chippet som vi ska koppla upp oss mot internet. Och detta är temperatur- och luftfuktighetssensorn. Och genom att gå till luftdata.se så kan vi hitta ett sånt här kopplingsschema. Och det är det här vi ska följa, men med en liten modifikation. Och det här är också information som man kan hitta på luftdata.se. Det är nämligen så att det finns olika varianter utav detta NodeMCU-chip. Och om vi tittar väldigt noga på det här chippet så ser vi att här så har vi en liten pin som heter VIN, VIN, och här har vi ground. Och här uppe så har vi två stycken pin som heter RSV. Och om vi tittar på det här kopplingsschemat så ser vi att här uppe så står det ground och VU. Och just de två portarna har vi inte på den här modellen. Så att här måste vi koppla om lite. Vi kryssar över dem. Istället för ground här uppe så ska vi dra en koppling ner till den här ground. Här har vi också samma sak, en ground. Och sedan från den här så kopplar vi till VIN, V-I-N. Och det här gör att vi kommer få en liten annan koppling. För den här temperatursensorn så kan vi använda samma schema här. Och för de här pinsen D1 och D2 så är det samma. Så jag lägger den här åt sidan lite. Och vi kan då börja med sensorn. Sensorn, om man tittar noga på den så ser man att man vänder upp och ner på den. Så kan vi läsa att vi har TXD längst upp. Sedan så kommer RXD och sedan så kommer ground och så vidare. Så att vi kan hålla den här på samma sätt som den här bilden. Och då får vi samma typ av koppling. Vi kan börja med detta. Vi kan tänka oss att det som ska gå till plus 5 volt ska alltså ner hela vägen till VIN. Och plus brukar man ha någon rödaktig form av kabel. Om vi tittar noga på den här så ser vi att VIN hade vi längst ner. Så vi kopplar bara in det här. Så. Och sedan så ska vi 1, 2, 3 till 5 volt. 1, 2, 3. 5 volt. Nästa steg är ground. Och ground, då ska vi använda den ground som är här nere. Och ground brukar man använda svart eller någon mörk färg för att ange. Och den ska 1, 2, 3. 1, 2, 3. Där har vi den. Och de här kan vara lite svåra att få in. Och då ska vi se, ground hade vi precis ovanför VIN här. De sitter bredvid varandra. Så. Sedan så har vi en RXD som ska till D2. Och här kommer det alltså skickas data. Vi tittar på den här. Och D2 har vi 1, 2, 3, D0, D01, D02. D02 kopplar vi in här. Och så kör vi D02 till RX. Oj, nu ramlar den ut.
Ibland kan det vara svårt att få i den. Så. Och så gör vi om den här kopplingen. Ibland så kan man behöva byta ut 1, 2, 3 de här så att de sitter lite bättre. Och sist men inte minst TXD. Går för till D1. D1. Och man får applicera lite våld på de här, men inte för mycket, för att då kan man böja de här pinsen. Och sen den här går in i TXD. Och därmed ska sensorn vara mer eller mindre inkopplad. Så där. I nästa steg så ska vi koppla in den här temperatur- och luftfuktighetssensorn som ser ut så här. Och det är bara 3 sladdar som ska kopplas. Och vi kan då börja med 3,3 volt som vi har nere i hörnet här. Vi tar en rödaktig sladd. Och sedan så är det viktigt att man ska hålla den här sensorn. Det finns ett galler på den här sidan. Och på den andra sidan så är den helt blank. Så att man håller den med gallret mot sig. Och då ska vi se, 3,3 volt ska in längst till vänster. Och här är det viktigt att man känner efter att de här verkligen fastnar ordentligt. Annars så är det risk att den här ramlar av. Nästa är GND, ground, som ska hela vägen till den fjärde, alltså på motsatt sida. Så att vi har en ground. Se, den gick inte riktigt in där. Så just den här sladden satt lite löst. Jag vänder mig om för att skaffa en ny. Det är viktigt att de här sladdarna som man använder är, om de används mycket så kan de bli lite för stora här. Den här satt inte heller särskilt bra. Testa igen. Så. Och den ska gå in i ground som vi har här nedanför. Och sist men inte minst, själva dataanslutningen här ska till D7. Hon ska in i nummer 2. Nummer 2. Till D7 som vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och vi kan se det här också. Insikten syns i kameran här. D7 är det vi stoppar in den här i. Så, då var vi färdiga med själva kopplingarna. Jag ser att jag måste åtgärda den här lite. Den vill inte sitta fast ordentligt. Så där. Så nästa steg så är att fästa den här slangen som suger in luft. Och det är bara att trycka på den här ordentligt tills den sitter fast. Så därefter tar man ett buntband och med detta ska vi fästa själva NodeMCU-chippet på sensorn så att de sitter fast med varandra. Och då ska man ha det här som man ser här är antennen och den ska vara riktad bort ifrån själva sensorn. Så man lägger NodeMCU-chippet ovanför det här hålet. Och sedan så trär man in buntbandet genom båda hålen. Lite pilligt, men här gäller att ha ett tillräckligt smalt buntband så man inte köper för breda buntband för då kommer man inte igenom de här hålen. Och sedan så försiktigt utan att några kablar hamnar i kläm. Så fogar vi samman de här två. Sådär. Och
här sen kommer då USB-strömmen att ta sig in. Men jag väntar lite med att koppla in den. Sedan så den här temperatursensorn, den ska följa med den här slangen en bit. Och vi tar ett nytt buntband. Och nu har den här fallit ur här. Den ska alltså sitta där. Och så fäster vi ihop den här. Jag får nog ta och byta ut den här sladden. Om man sen märker här att den här sladdarna inte fäster riktigt, så får man återigen se om hur man kan byta ut den här sladden. Men oavsett vilket så ska de här sedan fästas fast ordentligt här mot själva sladden. Så som ni märkte så hade jag lite problem med att få fast den här vita kabeln på temperatur- och luftfuktighetssensorn. Något man kan göra då som är lite svårt att förklara är att man kan vrida på själva sladden och det här kontakthuvudet. Och ska vi se så vi trädar rätt här. Och då ska den bli lite tajtare så att man kan få in den. Och att den fäster bättre. Ska vi se, här har jag inte lyckats. Då vrider jag den lite till. De här pinsen är nämligen ganska mycket smalare än vad de är på NodeMCU-chipet. Och man kan pröva sig fram och tillbaka här tills man känner att man får själva ett bra fäste. Så man får helt enkelt pröva sig fram tills man får en riktigt säker anslutning här. Annars så kommer det här chipet att ramla ut. Så nu kommer man till sista steget när den här sensorn ska komma ner i ett avloppsrör. Eller om man har byggt någon annan typ av låda till det. Så vi tar den här sidan upp och först kan vi ta och få igenom USB-kabeln som vi kommer att använda för att strömförsörja. Och här är det väldigt bra att ha en sån här platt USB-kabel som är lätt att få ut genom fönstret. Sedan tar vi det här paketet med själva luftslangen och temperatursensorn. Och luftslangen ska hänga ut här lite och den här kan vi justera sen i storlek. Så där har vi fått igenom allting. Och det kan vara bra att hålla ett öga sen på de här sladdarna så se till att saker och ting inte ramlar ut. Sedan tar vi det andra röret som ska på så här. Så. Och sist men inte minst så tar man med hjälp av lite våld så för man den här över och här måste man trycka ganska ordentligt tills de här två är ihopfogade. Så där. Sist men inte minst så kan man ta och trimma av den här. Den ska hänga ut någon liten centimeter bara. Så att vi kan klippa av den sådär.